Tack så mycket. Ja, det spelar ingen roll vad jag säger uppenbarligen. Ni kommer att lyssna i alla fall. Ja, Johar Bendjelloul heter jag. Jag talar i radio och intervjuar människor då i ett program som heter P1 Morgon på Sveriges Radio. Det är då direkt sänd radio 4 timmar varje morgon och jag är aldrig nervös när jag gör det. Men jag ska säga att det här är någonting annat. Men om jag bara låtsas att det här är direkt sänd radio så ska det nog gå bra det här. Den som gör den här typen av TED-talk brukar få små tips från den här TED-organisationen för hur man gör ett bra tal. The TED Commandments heter det. Och det första budordet man får då, det är väl förmodligen avsett att injaga skräck och prestationsångest i talaren. För det lyder, strive to create the best talk you have ever given. Reveal something never seen before. Do something the audience will remember forever. Bara så ni vet vad ni har att förvänta er ikväll. Ni har alltså rätt att vara besvikna om ni inte kommer att minnas det ni har varit med om. För alltid. Det andra av de här Teds budord. Det lyder så här. Show us the real you. Be vulnerable. Alltså visa ditt riktiga jag. Var sårbar. Jag har sett ett och annat sånt här TED-talk förut. Det finns en slags dramaturgi hur det brukar gå till när den där sårbarheten ska frammanas. Att trauman är bra, men det ska vara bearbetade trauman. Det får gärna vara en sorglig historia, men slutet bör vara gott. Det finns en happy end-logik. Jag var heroinist, men nu är allt bra. Jag var på botten, men se på mig nu. Och så ska det landa i slutsatser om vad talarna lärt sig av sitt trauma. Det är alltså en processad, luftkonditionerad, kontrollerad sårbarhet. Men om man då som jag har ett trauma som jag är mitt uppe i och inte är färdig med på långa vägar och inte kan... Jag kan inte riktigt tillhandahålla det där bearbetade traumat. Jag har bara liksom ett kladdigt, pågående, varböldigt trauma att erbjuda. Det finns inga avklarnade lärdomar. Bör man visa sitt riktiga jag då? Finns det verkligen efterfrågan på det där? Show us the real you. Är människor med obearbetade trauma verkligen något man vill ha i ansiktet en trevlig kväll i Almedalen? Det blir ju lätt så där kläggigt, gränslöst, äcklande, det här privat, inte personligt. Inget som hör hemma i offentligheten egentligen väl. Men jag ska försöka tala i alla fall här. För drygt 13 månader sedan, den 13 maj 2014, så dog min bror. Malik Bendjelloul heter han, jag säger heter. För det är fortfarande omöjligt för mig att använda imperfekt när jag talar om honom. Han är filmare och har gjort en dokumentärfilm som heter Searching for Sugarman där han återuppväcker en bortglömd artist som heter Rodriguez. Och den här filmen var en väldigt stor framgång och den vann en Oscar bland annat. Och Malik tog livet av sig den 13 maj 2014. Och det var extremt mycket offentlighet runt hans död. Jag fick under några veckor i maj verkligen känna på hur det är att vara jagad av medier från hela världen. Det är en mycket nyttig erfarenhet för en journalist, även om jag inte kan rekommendera just de omständigheterna. Och den här extrema uppmärksamheten som var, det har också lett till att nästan alla jag möter vet vad som har hänt mig. Jag har mitt trauma liksom fastspikat i pannan. Jag kommer aldrig undan. Jag har en bild av att jag har en elefant framför mig och när jag möter en ny person så måste jag liksom rituellt slakta den där elefanten och dela ut köttet. Stilla människors hunger, nyfikenhet, innan jag kan komma vidare och prata om annat och vara någonting annat än den här traumafiguren. Det kanske är en smula orättvis bild för att de flesta jag möter är faktiskt väldigt välvilliga. Men man kan inte alltid styra vad det är för bilder som dyker upp framför ögonen. Och ibland har jag också haft en bild av mig själv som en slags cirkusapa som mekaniskt utför en piruett i en slags manege. Ja, sorgen är oändlig. Ja, det kommer aldrig att gå över och så vidare, etc. Bla, bla, bla. Att jag också har någon slags förpliktelse att
benämna och svara på frågor om det jag varit med om, eftersom de flesta ändå känner till det. Jag tror att det kan bero på att jag i grunden är en väldigt artig person. Och den artige förhåller sig ju alltid till andra människor och vad de önskar. Ja, det här temat som vi talar om idag, det här sliding doors, definierande ögonblick, livets vändpunkter, ödets nyckel. Det var sånt som min bror Malik älskade, den typen av saker. Märkliga sammanträffanden och tillfälligheternas spel och slumpens skördar och sådär. Det var sådana berättelser han sökte verkligen. Han hade en som han talade om ibland, om två personer som var födda samma dag och som jobbade i varsitt tvillingtorn, World Trade Center. Och ingen av dem var på jobbet den 11 september. De träffades efteråt och blev kära och nu är gifta. Den typen av berättelser. Eller om hur han själv i ett tillfälle följde en pool när han höll på och filmade Searching for Sugarman med en filmkamera, och den här filmkameran förstördes, och då samtidigt förstördes också en telefon, och så var han tvungen att köpa en ny telefon, och i den här telefonen så fanns det en HD-kamera, och när han upptäckte det så kom han då på att jag kan använda telefonen och göra klart min film Searching for Sugarman. Jag har inga pengar kvar, men den här telefonen kanske kan hjälpa mig. Och så blev filmen av tack vare det där fallet i poolen. Den där typen av, alltså, märkliga, förhöjda händelser som blir ett bevis på att det finns en slags magi i tillvaron. Malik älskade sånt, och det gör jag också. Det var något vi delade, och nu är det en del av mig som är död. Den biten, den jag var när vi delade en magisk och förhöjd berättelse, jag och Malik. För när man sörjer någon så sörjer man i någon mening också sig själv. Författaren Joan Didion skriver så här: "When we mourn our losses, we also mourn for better or for worse ourselves, as we were, as we are no longer, as we will one day not be at all." Det här är från hennes magnifika bok om sorgen efter maken, John Gregory Dunn. Den heter Ett år av magiskt tänkande. Det har blivit något av ett standardverk för sörjande. Mitt definierade ögonblick, den där glidande dörren då, när livet, den här som, dörren som öppnade sig och livet förändrades, det är ju då min brors död förra året. Och när man befinner sig i ett sorgarbete som jag gör, så hamnar man lätt i just det där förhöjda magiska tänkandet. I mitt fall har det handlat om en slags ond magi. Varför gjorde jag inte si? Vad hade hänt om jag följt med där? Vad hade hänt om jag sagt si eller så? Vad hade hänt om just den där veckan, om jag inte hade varit distraherad då av att skriva ett manus till en jävla intervju med Åsa Romson vid det? Ja, den som varit med om en traumatisk upplevelse känner nog igen den där ältande fasen. Man tuggar samma saker om och om igen. Varför bara om? Tänk om bara och sådär. Och det där bygger ju på en slags magiskt tänkande som barn ägnar sig åt. Barn som inte har koll riktigt på det här med orsak och verkan. Jag var arg på min lilla syster. Hon ramlade och slog sig. Och alltså är det mitt fel att hon är ledsen just nu. Så det jag har försökt göra för att stå ut, det är att avförtrolla verkligheten, att döda magin. Jag vet att det är djupt mänskligt att försöka konstruera sammanhang och begriplighet och mening, och att bringa oordning i den här kaotiska tillvaron genom att förhöja vissa saker, att skapa berättelser och historier. Det är ju därför vi har världsreligioner. Alternativet är ju tomhet och meningslöshet. Det kanske är det som skrämmer människan allra mest. Men för mig, i mitt sorgarbete, så har det här magiska tänkandet som min bror då paradoxalt älskade, det har varit något som jag har försökt bekämpa för att överleva. Döden dessutom, den förhöjer ju saker. För det tillkommer ju det här elementet med aldrig mer. Jag tror inte vi människor är riktigt förmögna att förstå det där definitiva, det där att man aldrig mer kan prata med en person, att någon är borta för alltid. Och det gör ju att när jag har tänkt på alla samtal som jag haft, jag och min bror, allt vi gjort tillsammans, och när jag läser saker som han skrivit, så blir det ljuset av det som har hänt. När han åt hos mig sista gången till exempel, han fick sin älsklingsrätt, spaghetti bolognese, och så var det rester från dagen innan, och jag inte visste ju jag att det skulle bli vår sista måltid ihop. Därför gav jag honom rester, han åt ju inte så mycket. Han tyckte nog att det var äckligt och han måste vara hungrig. Jag undrar om det har haft någon betydelse för det. Ja, tänk om, bara varför.
Ja, det är ju så lätt då. Skapa sammanhang och berättelser där sådana egentligen inte finns. Det är vad som är min poäng. Att ibland är en cigarr bara en cigarr, som Freud lär ha sagt. Ja, det var en penisreferens där i ett TED-talk. För märkliga förhöjda upplevelser, de förekommer ju. Frågan är ju bara vilken betydelse man tillmäter dem. Jag har till exempel den 10 september 2001 så på kvällen så satt jag och slösurfade hemma och hamnade då på FBI's Most Wanted List och läste då en artikel om en viss Osama Bin Laden som jag hade ganska dålig koll på innan. Och dagen efter så blev det ganska mycket uppmärksamhet runt honom. Och vad betyder det? Är jag ett slags orakel eller är jag kanske rent av en terrorist på något slags omedvetet metafysiskt plan sådär? Eller är jag helt enkelt bara en slösurfande journalist som ägnar mig åt ett tidsfördriv? Ja, vad var jag nu? Ja, vår vilja att skapa ett sammanhang där sådana inte finns. Det är ju något som vi journalister faktiskt brottas med varje dag. Någonting man måste akta sig för, de där falska sammanhangen. Hur det kan bli lögnaktigt när nyhetshändelser till exempel ska göras begripliga genom att fogas in i en större berättelse. Om man tar en svartmuskig person med ett arabiskt namn, skulle kunna vara jag själv, som skjuter människor. Berättelsens makt bjuder då att det är en islamistisk terrorist. Det är ju det. Det kan ju lika väl handla om en sjuk människa eller någon som hämnas en privat oförrätt eller både och eller vad som helst. Det är de där sammanhangen och berättelserna behöver inte nödvändigtvis vara sanna alla gånger. Så magin är alltså skadlig och det här förhöjda, det bör bekämpas och en cigarr är alltid bara en cigarr. Men ibland så händer ju saker som får en att tvivla ändå hur förhärdat rationell man än är. Det är en sak som, nu ska jag berätta något som jag faktiskt inte har berättat här nästan för någon. Men jag tänker det är ju bara vi här just nu, så att om ni lovar att vara tysta och så kan jag förtroende berätta att min bror arbetade på ett filmmanus, ett spelfilmsmanus tiden innan han dog. Och det filmmanuset handlar om en mor och en far som förlorar ett barn. Och den handlar också om att det finns hopp. Att någon som dör kanske inte behöver vara borta. Att det kanske finns kopplingar och parallella världar som vi inte ser. Att en sån där sliding door, en glidande dörr. Det behöver inte vara något definitivt, något som måste vara öppet eller stängt. Utan det kan vara mer av ett sliding skynke. Ett sånt där tunt, genomskinligt som släpper igenom ljus. Min bror har helt enkelt lämnat efter sig ett filmmanus som är en tröst för någon som sörjer. Om man nu tror på magi, och det har jag ju precis sagt att det försöker jag inte göra alls. Men jag har alltid tyckt att ändå att inkonsekvens är en ganska... Det är en sorgligt baktalad sak det där med inkonsekvens kan jag tycka. Det är något djupt mänskligt med det. Motsatsen blir ju ofta barbari kan jag tycka. Så vad ska jag ta vägen då här? Blir det mina, i det här vägvalet? Blir det att våga tro på det där besjälade och magiska i tillvaron? Eller bör det rationella styra kanske det där jag egentligen vet är rätt? Det är inte säkert att det behöver vara antingen eller. Det där med både och är också en underskattad företeelse kan jag tycka. Man kan vara ateist och välja att inte tro på en gud men ändå tro på behovet av en tro. Om ni förstår vad jag menar. Ja, hur det blir så vet jag faktiskt inte. Det är för tidigt för mig på alla plan. Jag är fortfarande mitt i själva vändpunkten. Jag vet inte alltså. Det är ett... underskattat svar på en fråga har jag ofta tänkt på när jag intervjuar folk i radio. Egentligen är det kanske det mest fascinerande och magiska svar som man kan ge när man får en fråga. Jag vet inte. Tack så mycket för att ni lyssnade på mig i afton.